Belgien och som vi ska få avnjuta nu. Om du gillar min musik så sjung med, ber hon. Och Kjell Lönnå kunde säkert inte sagt det bättre. C2M med musik från Belgien, alltså med Stella. Rök och damm stod hon där, Stella från Belgien, och hon har alltså varit med och luktat riktig krutrök tidigare. 1970 kom hon femma och 77 sexa i tävlingen. Men nu kommer Lucia mitt i april. Det vill säga, det kommer en spansk skolflicka som heter Lucia och ska sjunga upp. Det står någonstans i